Nu är det film. Vin över bin. Nej, nej. Hej, nu ska vi kolla på vin över bin. Kolla. Hus, lite bra om båt. Men, Rör sig båten? Ja. nej. Jo. Kolla på line där. Jag tror att det är vågorna som rör sig. Är du galen eller? Men ser du inte det? Båten måste ju röra. Såg du inte att line fick ju nästan plats däremellan först? Men det står ju stilla. Nej. Sluta. Nej, den rörde sig. Nej. Men kolla, nu får inte ens det första. Snart är line borta så du måste Men det är ju du, se att men det det rör är sig. du som flyttar. Nej. Jo. Vad gjorde du nu? Oj jävlar, just det, du bor. Vad har du kastat Det ner? var papper bara. Ja, men det gör inget ingenting. hårt liksom. Men det gör ingenting. Men ser du inte att line håller på att försvinna? Nu har den stannat typ. Eller galen. Oj, just det. Jag tror... Jag kan ta tröja bara.